Vilka symptom är det du har känt av? Dels problem, alltså helt enkelt dubbelsyn. När jag inte är precis i mitten av synfältet. Mm. Och sen av det orsakar jag trötthet. Framförallt trötthet när jag läste väldigt mycket så liksom snabbt blev jag trött. Mm. Kan du kort berätta om hur du fick de här problemen? Jag ramlade av en häst, fick kloven i skallen och hamnade på neurointensiv i 2 veckor. Mm. I koma, i respirator. Ingen bra. Nej. Och då fick jag en smäll och det här var väl ett av problemen som uppstod därav. Mm. Har du gjort någonting annat för att försöka få, kan man säga, ögon och syn att fungera bättre efter? Nej, det har jag inte gjort. Jag trodde inte att det var någonting man kunde göra helt enkelt. Utan det var, ja, det var väl ett av de mindre problemen som uppstod efter den här olyckan. Så jag bara accepterade. Shit happens. Vad tycker du är det bästa med träningen så här långt? Att samsyn uppenbart har blivit bättre, att det går lättare att läsa, att jag blir mindre trött när jag läser. Hade du rekommenderat träningen till andra personer? Absolut hade jag gjort det. Nu är det inte så många som har traumatisk hjärnskada, men vad jag förstått, även dyslexi och annat kan funka väldigt bra. Liksom, det händer ju uppenbarligen någonting, garanterat. Det är bara